Inflyttningsdagen. Hej! Jag heter Klara Lindqvist. Jag ska flytta in i lägenhet 10 idag. Välkommen, Klara. Jag är Rasmus, fastighetsskötaren. Kom in så ordnar vi nycklarna. Tack så mycket. Det känns verkligt roligt att äntligen vara här. Absolut. Här är dina nycklar. En till ytterdörren och en till brevlådan. Perfekt. Och hur fungerar sophanteringen? Vi har 4 kärl i källaren. Restavfall, matavfall, papper och förpackningar. Tömning sker varje måndag. Bra! Och var är tvättstugan? I källaren, precis bredvid soprummet. Du bokar tid via appen. Jag skickar länken till dig. Oj! Det var smidigt. Finns det något mer jag behöver veta? Jo, vi har inflyttningsbesiktning på fredag förmiddag. Klockan 10, om det passar. Fredag klockan 10 fungerar bra. Bra. Jag går igenom lägenheten med dig och noterar eventuella brister. Ska jag ha något med mig? Bara ett giltigt ID. Resten fixar jag. Förstår. Och parkering? Finns det något ledigt? Det finns en väntelista. Jag sätter upp ditt namn direkt. Det vore toppen. Hur lång är kön ungefär? 3 till 6 månader beroende på tur. Inte alldeles kort tyvärr. Okej. Det är bra att veta. Jag får ga cykeln tills vidare. Det är nog klokt. Cykelparkering finns inne i gården, låst. Utmärkt. Är det något annat jag bör tänka på? Tystnadsplikten gäller efter klockan 10 på kvällen. Grannarna är väldigt nöjda med den regeln. Det låter rimligt. Jag är nog ingen festmänniska i alla fall. Haha, bra att höra. Välkommen till huset, Klara. Tack, Rasmus. Det känns verkligen trevligt att börja här. Hör av dig om det är något. Lycka till med inflyttningen. 3 uttryck att komma ihåg från det här samtalet. Fastighetsskötare. Den person som ansvarar för ett flerbostadshus och sköter praktiska frågor som nycklar, besiktningar och underhåll. Inflyttningsbesiktning. En genomgång av lägenheten när en ny hyresgäst flyttar in för att dokumentera eventuella befintliga skador. Tystnadsplikten gäller. En husregel om att hålla nere ljudnivån efter en viss tid på kvällen. Vanligtvis klockan 10. Boka flytt. God morgon, ni har nått snabb flytt. Jag heter Rasmus. Hur kan jag hjälpa dig? Hej Rasmus. Jag heter Klara. Jag ringde förra veckan och bokade en flytt till lördag. Jag vill bara bekräfta allt. Självklart. Klara, sa du.
Låt mig titta i systemet. Jo, här är du. Lördag den 29 klockan 8 på morgonen. Precis. Och hur många som kommer? 3 man, 2 bärare och en förare. Okej. Jag har en stor soffa som behöver upp till 3:e våningen. Är det något problem? 3:e våningen utan hiss. Ja. Tyvärr. Trappa. Då tar vi med ett extra bärarbälte. Det kostar lite mer, 200 kronor extra. Det är okej. Hur lång tid räknar ni med? Ungefär 5 timmar för en 3, beroende på hur mycket ni har. Jag har ganska mycket. Kartonger, möbler, cyklar. Cyklar inräknat, då kanske 6 timmar är mer realistiskt. Ja, låt oss säga 6. Bättre att ha lite extra i marginalen. Klokt! Betalning sker kontant eller via banköverföring i efterhand. Banköverföring passar bra. Har ni en bekräftelse ni kan skicka? Absolut. Jag mejlar dig en bekräftelse inom en timme. Perfekt. Och om det regnar på lördag? Fungerar flytten ändå? Vi kör oavsett väder. Vi har presenningar för möblerna. Bra att veta. Tack Rasmus. Välkommen! Vi ses på lördag klockan 8. Ha en bra dag! 4 ord och uttryck från det här samtalet. Bärare. En person som fysiskt bär möbler och kartonger under en flytt. Bärarbälte. Ett hjälpmedel av tyg eller läder som man fäster runt kroppen för att lättare och säkrare bära tunga föremål. I marginalen. Lite extra tid eller utrymme som man lägger till för att inte hamna i tidsnöd om något tar längre tid än planerat. Trässändning. Ett vattentätt tyg som används för att täcka och skydda möbler eller gods mot väta och smuts under transport. En hjälpsam granne. Ursäkta, hej! Jag är ny i huset. Klara heter jag. Vet du vad närmaste mataffär är? Hej Klara. Jag heter Rasmus. Jag bor i 8. Välkommen hit. Tack! Det är lite överväldigande att lära sig allt nytt på en gång. Ja, det förstår jag. Mataffären, det finns en ICA. 10 minuter bort, till fots. 10 minuter. Okej. I vilken riktning? Du går ut ur porten, svänger höger och sedan rakt fram tills du ser en röd skylt. Enkelt nog. Och öppettiderna? 8 till 20 på vardagar och 9 till 18 på helger, om jag minns rätt. Perfekt. Är det en bra affär? Ja, ganska bra sortiment. Lite dyrare än lågpriskedjorna, men nära och bekvämt. Det räcker för mig nu. Jag hann inte handla något innan flytten. Vet du vad? Jag ska dit på söndag eftermiddag i alla fall. Vill du hänga med? Gärna. Det är alltid trevligare att gå med någon när man är ny. Absolut. Vi kan säga klockan 3.
Klockan 3 passar utmärkt. Ska vi mötas nere i entrén? Ja, det funkar. Och om du behöver något annat, var inte rädd för att knacka på. Verkligen. Tack, Rasmus. Det är skönt att ha en trevlig granne direkt. Ha, det är jag glad att höra. Vi ses på söndag. Vi ses! Ha det bra! Du med, Klara. 3 uttryck från det här samtalet. Överväldigande. Känslan av att det händer för mycket på en gång och att man nästan inte vet var man ska börja. Sortiment. Hela utbudet av varor som en butik erbjuder, alltså alla produkter de säljer. Hänga med. Att följa med någon till ett ställe används i vardagligt och informellt tal. Skriva på kontraktet. Hej, välkommen till Hemfast mäkleri. Jag heter Klara Svensson och ansvarar för din nya lägenhet. Varsågod, ta plats. Tack! Jag heter Rasmus Ekman. Det är lite nervöst att skriva under ett hyreskontrakt för första gången. Det förstår jag, men oroa dig inte. Vi går igenom allt punkt för punkt. Bra! Vad är hyran? 9 000 kronor i månaden. Betalas den sista varje månad. Och depositionsavgiften? 2 månaders hyra. 18 000 kronor totalt. Det betalas innan du får nycklarna. 18 000. Det är en hel del på en gång. Ja, men det är standard. Du får tillbaka pengarna när du lämnar lägenheten i gott skick. Och om det händer något, en skada som inte är min fault? Dokumentera det direkt med foton och meddela oss skriftligen. Då skyddas du. Okej, noterat. Husdjur, är det tillåtet? Nej. Tyvärr, det framgår tydligt i kontraktet. Inga husdjur av något slag. Det är lite synd. Jag hade tänkt skaffa en katt. Jag förstår det, men det är en fast regel i det här huset. Okej. Och uppsägningstiden? 3 månader från din sida. Från vår sida gäller längre varsel enligt lag. Och kan jag hyra ut i andra hand? Inte utan skriftligt godkännande från oss. Ansökan tar ungefär 1 månad. Förstår. Okej. Jag tror jag förstår allt. Var skriver jag under? Längst ner på sidan 3 och 4. Och glöm inte att datera. Klart. Tack för tydligheten, Klara. Välkommen som hyresgäst, Rasmus. Hör av dig om du har fler frågor. 5 ord och uttryck att ta med sig. Depositionsavgift. En summa pengar som hyresgästen betalar i förväg som säkerhet för att lägenheten lämnas i bra skick. I gott skick. I ett välvårdat tillstånd utan onödiga skador eller smuts som förväntas vid slutbesiktning. Dokumentera. Att fotografera eller skriftligen notera något som bevis, till exempel skador i en lägenhet. Uppsägningstid.
Den period man måste vänta mellan att man säger upp ett kontrakt och att det faktiskt upphör. Andra hand. Att hyra ut en lägenhet som man själv redan hyr i andra hand kräver ofta tillstånd av hyresvärden. Trasig radiator. Hej, är det felanmälan? Jag heter Klara Lindqvist, lägenhet 10. Jag har ett problem med värmen. Hej Klara. Det är Rasmus från fastighetsdriften. Berätta vad som hänt. Radiatorn i vardagsrummet är helt kall. Inget värme alls sedan igår. Konstigt. Fungerar de andra radiatorerna? Ja, sovrummet och köket verkar normala. Det är bara vardagsrummet. Okej. Då är det troligen ett lokalt problem. Ventilen på just den radiatorn kanske är igensatt. Kan ni komma och titta? Absolut. Jag kan komma på tisdag. Fungerar det med klockan 9 till 11? Tisdag 9 till 11. Ja, det funkar. Jag jobbar hemifrån den dagen. Perfekt. Lämna ytterdörren oblåst eller se till att vara hemma så kan jag komma in direkt. Jag är hemma, inga problem. Ska jag förbereda något? Nej. Inget särskilt, men lämna gärna lite plats runt radiatorn så jag kan arbeta bekvämt. Klart. Och hur lång tid tar det att laga? Om det är ventilen, 20-30 minuter. Om det är något allvarligare kan det ta längre. Okej. Vad gör jag om det är riktigt kallt i natt? Du kan använda en portabel elvärmare tills vidare. Har du någon? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte packat upp allt än. Om du inte hittar någon, vi har en att låna ut i driftkontoret. Hör av dig. Tack, det är snällt. Jag kollar mina lådor först. Bra. Och Klara. Om det förvärras innan tisdag, ring oss direkt. Ska göra det. Tack Rasmus. Inga problem. Vi löser det på tisdag. 4 uttryck från det här samtalet. Felanmälan. Ett officiellt meddelande till fastighetsägaren eller driftpersonalen om ett tekniskt fel eller ett problem i lägenheten. Fastighetsdriften. Avdelningen eller teamet som ansvarar för tekniskt underhåll och reparationer i ett bostadshus. Ventil. En liten kran eller ett reglage på radiatorn som styr hur mycket varmt vatten som flödar igenom den. Portabel elvärmare. Ett fristående flyttbart värmeelement som drivs av el och används som tillfällig lösning när centralvärmen inte fungerar. Efterkända post. God dag, vad kan jag hjälpa dig med? Hej! Jag har precis flyttat och vill eftersända min post till den nya adressen. Absolut, det ordnar vi. Har du din gamla och nya adress med dig? Ja. Här är de. Gamla Björkgatan 12. Nya Storgatan 34. Lägenhet 10. Perfekt. Jag tar fram blanketten.
Det tar bara en minut. Tack. Hur länge tar det innan eftersändningen börjar gälla? 5 arbetsdagar räknar vi med. Ibland går det snabbare, men 5 dagar är garanterat. Okej. Och hur länge gäller tjänsten? Standardtiden är 6 månader. Det kan förlängas vid behov. 6 månader borde räcka. Men om det inte gör det, kan man förlänga enkelt. Ja, du ringer eller kommer hit igen och fyller i en ny blankett. Enkelt nog. Kostar det något? Nej. Eftersändning av post är gratis inom Sverige. Bra, det visste jag inte. Många vet inte det. Här är blanketten. Fyll i fälten och skriv under längst ner. Och ID behövs, antar jag. Ja, ett giltigt ID med foto. Körskortet eller passet fungerar. Här är mitt körkort. Tack. Allt ser bra ut. Jag registrerar det nu. Perfekt. Är det något annat jag bör tänka på? Uppdatera din folkbokföringsadress om du inte redan gjort det. Det är ett separat ärende. Det ska jag göra nästa steg. Tack för hjälpen. Varsågod. Ha en bra dag och lycka till med inflyttningen. Nu 3 ord och uttryck från det här samtalet. Eftersändning. En tjänst som gör att brev och paket som skickas till din gamla adress automatiskt vidarebefordras till din nya adress. Blankett. Ett formulär med färdigskrivna fält som man fyller i med sin personliga information för att ansöka om något. Folkbokföringsadress. Den officiella adress som är registrerad hos staten och som myndighetsbrev och annan officiell post skickas till. Ny granne på plan. Oh, hej! Förlåt, jag såg inte att det stod där. Jag är helt laddad med kartonger. Haha, inga problem. Jag kan hålla upp dörren. Jag heter Rasmus. Jag bor i 11. Oh, tack! Jag heter Klara. Jag har precis flyttat in i 10. Välkommen! Då är vi grannar på samma plan. Ja, precis. Roligt. Har du bott här länge? 3 år nu. Det är ett bra hus. Lugnt och välskött. Det verkar så. Alla verkar vara väldigt trevliga. Ja, det är en bra mix av folk. Familjerna nedan och sen några singlar och par på vårt plan. Skönt att höra. Jag kom från en lite stökigare trappuppgång förra stället. Det låter jobbigt. Här är det lugnt som regel, förutom midsommar kanske. Det kan man nog leva med. Absolut. Har du hunnit bekanta dig med huset än? Inte riktigt. Jag vet var tvättstugan och sophanteringen är. Det var det. Det räcker för dag 1. Resten lär du dig snabbt. Jag hoppas det. Skulle det gå bra att byta nummer ifall det händer något på kvällen? Självklart, det är en bra idé. Vi ses ju ofta i alla fall. Perfekt. Här är mitt. Jag heter Klara Lindqvist. Rasmus Björk, välkommen igen Klara. Tack Rasmus.
Nu måste jag bara bära upp resten av kartongerna. Behöver du hjälp? Det vore verkligen snällt om du har tid. Absolut. Låt oss bara gå. 4 uttryck från det här samtalet. Rasmus. Trappuppgång. Den gemensamma delen av ett flerbostadshus med trappa och dörrar till alla lägenheter på ett plan. Klara. Stökig. Lite rörig, bråkig eller oordnad. Om till exempel grannar eller en miljö. Rasmus. Som regel. I de flesta fall. Normalt sett. Används för att säga att något nästan alltid är på ett visst sätt. Klara. Bekanta sig med. Lära känna ett nytt ställe, en ny situation eller nya människor gradvis och lite i taget. Folkbokföring på ny adress. God dag. Välkommen till Skatteverkets servicekontor. Jag heter Klara. Hur kan jag hjälpa dig? Hej. Jag heter Rasmus Ekman. Jag har nyligen flyttat och vill anmäla min nya adress. Absolut. Har du med dig hyreskontrakt och legitimation? Ja, här är de. Kontraktet och mitt pass. Tack. Jag kontrollerar uppgifterna. Storgatan 34. Lägenhet 10. Stämmer det? Ja. Precis rätt. Och inflyttningsdatum. Den 14:e den här månaden. Bra. Jag registrerar det nu. Du kommer att få ett registreringsbevis hem med posten. Hur lång tid tar det? Ungefär 2 veckor. Ibland lite snabbare. Och om jag behöver intyget snabbare, för exempelvis ett bankkonto, då kan du få ett preliminärt bevis direkt härifrån. Vill du ha det? Ja, gärna. Det skulle lösa sig bra. Jag skriver ut det åt dig nu. Ett ögonblick. Tack. Och är det något annat jag behöver anmäla? Har du bil registrerad på din gamla adress? Nej. Ingen bil. Då är det nog allt. Adressändringen täcker det viktigaste. Och vad gäller för mina barn? De bor inte med mig fast. Om barnen folkbokförs hos dig behöver du anmäla dem separat. Annars behöver du inte göra något. De bor hos sin mamma, så det stämmer. Inget extra alltså. Precis. Här är ditt preliminära bevis. Välkommen till din nya adress, Rasmus. Tack så mycket, Klara. Väldigt smidigt. Lycka till med flytten. 5 uttryck att komma ihåg. Folkbokföring. Den officiella registreringen av var en person är bosatt i Sverige som hanteras av Skatteverket. Registreringsbevis. Ett dokument som bekräftar att din adress är officiellt registrerad hos myndigheterna. Legitimation. Ett officiellt dokument med foto. Som ett körkort eller pass. Som används för att bevisa vem man är.
preliminärt bevis. Ett tillfälligt intyg som utfärdas direkt och gäller medan man väntar på det officiella dokumentet. Adressändring. Den formella anmälan till myndigheter om att man har bytt bostadsadress. Beställa bredband. Hej, ni har nått bredband direkt. Det är Rasmus. Hur kan jag hjälpa? Hej Rasmus. Jag heter Klara Lindqvist. Jag har precis flyttat och vill ansluta bredband på min nya adress. Välkommen som ny kund. Kan du uppge adressen? Storgatan 34. Lägenhet 10. Tack. Jag kontrollerar täckning. Ja. Vi har fiber i den fastigheten. Utmärkt nyhet. Toppen. Vad har nu för alternativ? Vi har 3 paket. 30 megabit för 200 kronor. 60 megabit för 300. Eller 100 megabit för 400. Jag tar 60 megabit. Det borde räcka för mig. Vad innebär det i detalj? 60 megabit ner och 20 upp. Obegränsad data. Inga dolda avgifter. Bra. Och det är 12 månaders bindningstid. Ja. 1 år. Därefter kan du byta fritt eller säga upp med 1 månads varsel. Okej, det låter rimligt. Och installation. Vi skickar en tekniker. Vad passar dig nästa vecka? Onsdag eftermiddag klockan 13 till 17. Onsdag mellan 13 och 17. Det har vi ledigt. Jag bokar det nu. Perfekt. Och behöver jag förbereda något? Se till att det finns ett eluttag nära platsen där du vill sätta routern. Det fixar jag. Och routern, ingår den? Ja, den ingår i startpaketet. Du äger den efter avtalets slut. Och hur lång tid tar installationen? 1 till 2 timmar, beroende på husets infrastruktur. Bra. Jag ska vara hemma hela eftermiddagen. Fint. Du får en bekräftelse via sms och mejl inom 1 timme. Tack Rasmus. Väldigt enkelt och tydligt. Tack själv, Klara. Välkommen och ha en bra dag. 4 ord och uttryck från det här samtalet. Fiber. Ett snabbt bredbandsnät som använder glasfiberkablar för att leverera internet med hög hastighet till bostäder. Bindningstid. Den period under vilken man är bunden till ett avtal och inte kan säga upp det utan kostnad. Dolda avgifter. Oväntade kostnader som inte framgår tydligt i priset. Till exempel administrations- eller uppkopplingskostnader. Startpaket. Det grundpaket av utrustning och tjänster som en leverantör ger dig när du tecknar ett nytt abonnemang. Vad är tillåtet i lägenheten? Hej Klara. Jag heter Rasmus Ekman. Jag bor i lägenhet 10. Har du en stund? Hej Rasmus. Ja, absolut. Kom in. Tack. Jag har ett par frågor om vad som är tillåtet inne i lägenheten. Självklart.
Ställ på. Det är bättre att fråga i förväg. Precis. Första frågan. Får jag sätta upp bilder och tavlor på väggarna? Ja. Det är tillåtet. Men använd gärna plugg och skruv istället för spik. Det ger mindre skada. Bra att veta. Och om det blir hål? Spackla igen och måla över när du lämnar. Det är standard. Okej. Nästa fråga. Jag vill installera en tvättmaskin. Är det ett problem? Nej. Det är okej. Men du behöver fylla i en blankett för mindre arbeten innan du börjar. En blankett. Vad ska stå i den? Vad du planerar att göra, vilket datum och om du anlitar en fackman eller gör det själv. Och om jag gör det själv, är det godkänt? Ja. Men du ansvarar då själv för eventuella vattenskador. Tänk på det. Det är vettigt. Jag tror jag anlitar en rörmokare ändå. Det är ett klokt val. Sedan är det enklare om något går fel. Och blanketten, var hittar jag den? Den finns på vår hemsida eller så kan du hämta en papperskopia hos mig. Jag tar en papperskopia om det inte är besvär. Inga problem alls. Ett ögonblick. Tack. Och är det något annat jag behöver veta innan jag sätter igång? Nej, det är allt. Hör av dig om det blir fler frågor, Rasmus. Det ska jag göra. Tack, Clara. Jättehelpful. Lycka till med installationen. 3 uttryck från det här samtalet. Klara. Plugg och skruv. En metod för att fästa föremål på väggar med hjälp av ett plastplugg och en metallskruv som ger bättre fäste och mindre skada än en spik. Rasmus. Spackla igen. Att fylla ett hål i en vägg med spackel. Ett mjukt massmaterial som hårdnar och sedan kan målas över. Klara. Blankett för mindre arbeten. Ett formulär som hyresgästen fyller i för att informera fastighetsägaren om planerade förändringar eller installationer i lägenheten.